Nej, men jag såg inte han. Nej, jag såg inte han, helt ärligt. Jag bara såg att kroppar flög. Jag fattar ingenting. Nej, inte vi heller. Alltså, kolla han! Åh, jag hann inte, han visste inte ens jag bad. Jag tittade inte ens fram, för helvete. Oops. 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 Sorry. Han stod mitt framför! Ja, men jag såg inte han, helt seriöst! Helt seriöst, jag såg inte han! Ja, då är 22 HP kvar. Stod 1388. Jag får 12. 21. Ja, röst. Jag får 12. Alltså mina båtar, mina fucking båtar alltså. Nej, men de står i vägen så skjuter de i huvudet. Alltså jag lovar, hade en båt kommit in i mitt rum nu så hade han fått så mycket stryk så hade han kunnat... Ja, jag vet inte. Ditt i huvudet, ser du. Ska jag sjunga om Kim? Vill ni jag ska sjunga om Kim? Sebedebe killen number one. Det är han som jag gillar mest. Ska vi kicka han? Jag vet inte. Aj, kolla. Såg du den vägen? Can you do it?